Idag tänkte jag försöka förklara varför jag anser att det är fel att kräva av internetleverantörer som bredbandsbolaget att förhindra att sina användare surfar till The Pirate Bay. The Pirate Bay är en så kallad torrent-site. Där kan man söka efter och ladda hem torrent-filer. Dessa filer används för att förmedla kontakt mellan personer som har en fil och personer som vill ha en fil. Filen kan vara precis vad som helst, men problemet med The Pirate Bay är att filen ofta är till exempel en kommersiell film som man inte får sprida. Internetleverantörens roll är att ta betalt för att du ska kunna vara uppkopplad på internet och alltså använda den infrastruktur som gör att du bland annat kan besöka hemsidor. Dessutom sparar leverantören information om vad du söker efter på nätet och vilka hemsidor du besöker. Om du skulle vara misstänkt för brott kan polisen begära ut de här uppgifterna. Genom att förhindra att kunderna surfar till The Pirate Bay tänker man att piratkopieringen ska minska. Det tror inte jag, men jag tror att det skapar nya problem. Det kan ställa till med problem för den som inte alls använder The Pirate Bays tjänster till att begå brott. Källarmusiker kan vilja sprida sin nya platta via The Pirate Bay för att snabbt nå sin publik. Den som vill komma åt The Pirate Bay måste då köpa en VPN-tjänst som kringgår sin internetleverantörs regler, som då bara används för att nå sin VPN-leverantör. Och med VPN-tjänster har man minskat internetleverantörens insyn på vad du gör på nätet, vilket betyder att det är ganska tryggt att begå brott på nätet. Dessutom, det är egentligen den som laddar upp och ner upphovsrättsskyddat material utan tillåtelse som är skurken. Och med tanke på hur billigt det nu för tiden är att köpa den film man vill se, så finns det inga skäl att piratkopiera. Vill man bara titta kanske det går att streama filmen. Det räcker att använda The Pirate Bay till sånt som är lagligt. Kanske ladda hem alla avsnitt av din favoritpodcast eller sprida sin nya demo.